Never stop stopping. Ja, det är en fälla här. Oh shit, det är inte bra. Jag är själva nu. I need backup. Amen. Slåten på ett hål. Gött. Men det går ju inte heller. Tog du... Garage is open. Flex! Jag tänker bara, jag håller lite. Det var en vågad rushling. Linus, jag kan drona lite för dig. Om du ändå är på, nu är på det området. Nice, nice, nice. Drugstorage är safe. Toilet är safe. Inga fällor vad jag kunde se. Oh my god, jag är cool. Echo är på ping där. Det är möjligt. Se om man kan hitta hans jävla drone. You have found the biohazard container. Proceed to its location. Echo är på site, han är där. Ja, men så fick han mig, helvete. Nej, det var Jäger där också. Don't shoot me! Alltså jag har en strat som kommer funka, om ingen skjuts med ryggen så kan man Det kommer en Spyro. Neråt. Out the hostile.
Alltså, vad? Vad är det där smärtsköp kan vara? Åh, vad jävla! Han måste vara lite. Det är fortfarande ojefant. Det är det här som är de med i bed? Det kan jag få. Nice. Nice. Riktigt nice. Gött.